Så är jag. Välkomna och god eftermiddag. Vi ska fortsätta nu med datastrukturer, de här länkade listorna vi har tittat på. Och vi ska komma in på lite varianter och sen ska vi börja med sortering. Man har tal till exempel eller personer som ska sortera sin anordning eller vad det nu är för någonting. Och en stor del av kursen sen kommer att handla om komplexitetsteori och det hoppas jag vi hinner komma in på det också. Men ni kommer ihåg de här enkellänkade listorna som vi hade. Vi nämnde dem förra gången och ni hade dem i labb 1 också, de som har hunnit göra klart den. Ni kommer ihåg att en länk i listan, vi kan kalla den listlink eller någonting, består av två saker som finns i en post eller i C-strukt. Vi har dels data, eller vi kan kalla det key om det är en nyckel. Något som vi kan söka efter, 17 kanske. Och sen har vi en pekare till nästa. Likadana post. Som ser likadan ut, är vi kanske 7. Och så ser det ut på det viset då. Och ni kommer ihåg att listan ligger inte i följd i minnet som en array gör, utan de här pekarna är ju minnesadresser. Så att det här är en referens till vad som helst någonstans. Och vi kommer också ihåg att de där är ju, i och med att det är en adress, så tittar jag här står det en adress. Och då kan jag gå till den adressen. Det är inte någon sorts snöre så att man skulle kunna gå baklänges också. Det går inte. Och sista posten här har en nullpekare i sitt nextpekarfält här. Så att man ser att här är listan slut. Och för att vi ska kunna komma åt de här uttaget som ligger och skräpar i minnet någonstans, så behöver vi en pekare till den första posten. Så låt oss kalla den first. Och den pekar hit. Vi nämnde ju också att, och ni har sett att man måste gå igenom alla länkarna. För att till exempel komma till den posten så måste vi börja i början och följa pekare efter pekare tills vi kommer dit. Det går inte att hoppa till ett ställe som man kan göra med array. Man kan ha en lastpekare också. Det kan underlätta till exempel när man ska sätta dit nya poster sist i listan. Ja, istället för att gå igenom hela listan och hitta sista posten så hittar vi sista posten direkt. Och kan sätta dit en ny post här som pekas på den här next-pekaren, det som var den föregående sista posten. Och det kan vara smidigt att ha en särskild datatyp för det här listhuvudet, den här inte första posten i listan utan någonting som representerar hela listan. Så vi stoppar in den här första lastpekaren. Här kan man ha andra saker också. Man kan till exempel lagra längden. Jag skriver längd här. Och nu är det 4 stycken. Så att istället för att leta reda på längdfunktionen, att den ska behöva gå igenom hela listan, så kan man ha den längden lagrad direkt. Så att man får komma ihåg att alltså, den måste uppdateras varje gång man lägger till eller tar bort en post förstås. Och vi såg ju det också att det var lite besvärligt det här med att ta bort både första och sista posten. Och även att lägga till första och sista posten. Ska jag lägga till en ny post någonstans i mitten? Här. Ja, då är det bara att jag kopierar den här pekaren som pekar på den gamla andra posten här. Hit. Jag tar minnesadressen här, 702 eller vad det kan stå här, och kopierar dit det, så pekar jag den på samma ställe. Och sen får jag ändra den här pekaren så att den pekar på den nya posten. Det är så man lägger in en ny post mitt i listan. Men om det är den första posten, jag ska lägga till en ny första post i listan. Ja, då måste jag ju ändra här istället. Det vill säga, jag måste ta bort den där. Och
ändra biten där och sen måste jag förstås ha kopierat biten där. Och det vill säga det är andra saker man ska göra istället för att ändra den föregående snäckspekaren, så ska jag in i den här list huvudposten här och ändra. Och samma sak när jag lägger in saker sist. Då är det inte bara en next-pekare som ska ändras, utan då ska jag dessutom ändra den här last-pekaren. Så att det blir lite if-satser i min kod som kollar, är det första posten eller sista posten? Eller är det kanske så att listan var tom? Ja, då är det ju både första och sista posten jag lägger in. Och vi såg ju att vi kan göra det lite lättare för oss om vi har en dubbellänkad lista. Det vill säga, istället för en next-pekare så har vi fortfarande en next-pekare så här. Men en pekare till den föregående, vi kan kalla den previous eller prev. Och än en gång så ska vi ha den här data eller key så att vi har någonting att lagra i posten så här. 17 till exempel. Och nästa post ser likadan ut. Och föregående post i listan ser också likadan ut, även om jag ritar dem i lite olika storlekar på rutorna sen. Så, nu ser de lika ut. Next pekar, alltså förut så pekar den på nästa post. Och den föregående next pekar pekar på den här posten. Och nu ritar jag pilarna så att de pekar lite var som helst, men egentligen på riktigt med pekare så är det ju minnesadresser som vi sa, och de pekar ju på den första byten på vanliga datorer. Första byten i det här minnesutrymmet. Inte rakt in i det någonstans. Och jag har min prövpekare här. Och jag har min prövpekare där också. Och listan fortsätter. Och vad var det då som var så bra? Jo, nu kan vi ju gå baklänges i listan. Är vi på den sista posten och ska ta bort den? Ja, då behöver vi inte gå tillbaka till början och sen gå igenom hela listan tills vi kommer till den näst sista posten. Så att vi kan ändra den här next-pekaren i den här näst sista posten för att ta bort den sista. Utan har vi en pekare till sista posten, då kan vi bara följa bakåtpekaren. Prev-pekaren, previous. Så kan vi komma till den näst sista posten. Och låt oss titta nu på koden för att ta bort den här. Säg att vi har en pekare. Den heter X. Och jag vill ta bort post nummer X. Som är någonstans mitt i listan här. Ja, hur ser koden ut för det? Jo. Vad är det jag måste ändra för någonting i listan? Jo, jag måste ändra den här som pekar på den här som jag ska ta bort. Och jag måste ändra den där som också pekar på det jag ska ta bort. Och det blir så lätt nu för att jag kan göra så här. Jag skriver x.prev.next. Och hade det varit C här nu så hade jag fått använda lite annan syntax här. X, man gör en sån här pil till prev och sen en pil till next. Vad det där betyder är helt enkelt att X är en pekare. Jag följer den till det den pekar på, våran post här. Och sen i den så har jag prev som pekar bakåt. Jag följer den också till det som den pekar på. Och så kommer jag till den posten och så punkt next, ja, då är det den här variabeln här, den här pekar variabeln här, som man ska göra någonting med. Och vad är det vi ska göra? Jo, vi ska sätta den så att den pekar på nästa post här. Vi ska hoppa över den här som vi tar bort. Och x.prev.next ska få, och vad är det för värde den ska få? Så att den pekar på den där posten efter den jag tar bort. Jag måste börja med att skriva x för att
Det är just nu det enda som jag har, den enda... Jag har inga andra sätt att komma åt min lista just nu här. Ja, hur får man en pekare till den där posten längst till höger? X next. Ja. Vi följer X till den pekar på, den posten. Och så tar vi den här next-pekaren, x.next. Och står det 2008 här för att den här ligger på adress 2008. Ja, då gör vi en kopiering här. Vi tar innehållet i x.next och kopierar till x.pred.next. Så då lägger vi dit samma minnesadress där och nu pekar den på vår tredje post ute till höger. Och sen ska vi göra samma sak åt andra hållet med den här. Och vad heter den här platsen i minnet då? X. Den lilla röda rutan. Vad heter den? Pred. Ja, men pred i vilken av alla posterna? X. Next, ja, för att komma till den posten och sen, precis som du sa, pred. Så x.next.pred. Och vad får den för värde? Vad är det för minnesadress vi ska lägga dit i den rutan? X.pred. Vad sa du, x? Pred. Pred, ja, precis. X, pred, och här står det en minnesadress som är minnesadressen dit. Och den lägger vi dit då här så att den pekar så. Och då försvinner ju de här gamla pekarna. Nej, fel, inte den. Den. De som låg i de här röda rutorna sedan tidigare. Så. Och då kan vi... Då har vi länkat bort den här posten här. Att den fortfarande innehåller lite pekare som pekar på saker i listan, det gör ingenting. För de kommer vi aldrig mer att följa. Utan om det är sena så kan vi anropa free för att ta bort den här posten. Och är det Java eller C++ eller Python, nej inte C++ men Java eller Python eller C# så kan man bara lämna den så kommer systemet automatiskt att återta det minnet. Så. Det är ganska lätt att ta bort en post, givet att vi har en pekare till den posten som vi ska ta bort. Men, ni kommer ihåg att vi pratade om det här med det man kan kalla randfallen, att det är första eller sista posten. Och här blir det ju liknande problem som vi hade där. Låt mig rita mer grejer här. Om det var så att vi kan ha fortfarande samma tre element i listan, men nu så är det bara de tre elementen i listan här. Fortfarande kommer mellanposten här att peka på next. Fortfarande kommer den här att peka på den mellanpost och den pekar tillbaka, men nu så har vi inget mer. Och vi kanske har någon form av listhuvud. Och vi har en first-pekare. Och för att på ett enkelt sätt kunna hitta den sista posten. För igen är det ju så att om listan ser ut så här. Så... För att hitta den sista posten, om vi nu har en förstpekare som pekar på den allra första, så måste vi fortfarande gå igenom hela listan. Så även här så är det praktiskt att ha en lastpekare.
Men min väldigt enkla kod här för att länka bort en länk i listan. Nu blir ju den genast, om man tänker efter då, lite krångligare här. För att vi har ju de här specialfallen med att det är första och sista posten. Om jag nu försöker ta bort första posten. Det är den som vår pekare X pekar på. Ja, då kommer det ju inte att bli bra här. Redan här på första raden. X, prev, next ska få ett värde. Okej, X och prev. Och den är ju nullpekare, så jag försöker följa nullpekaren. Och då brukar det vara så att programmet kraschar. Så att man måste specialbehandla det här med att det är första posten. Så att vi behöver göra en if-sats. If, bla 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 ska vi göra här. Och sen på samma sätt så måste vi specialbehandla om det är den sista posten. För där har vi ju en next-pekare som kommer att vara null. Så att vi måste ha ännu mera if. Och sen kanske det är så att det är en tom lista. Så att här blir det krånglig kod. Så vad gör vi då? Jo, vi har en cirkulär lista. Jag gör om nu. Jag gör om nu. Så att den här sista postens next-pekare som pekar på nästa post i listan som inte finns. Den får peka tillbaka på den första. Så. Och den här första pekaren i listan får peka tillbaka på den sista. Och nu blir det så skrivet att nu finns det ingen första och sista post. Utan det är en cirkel av poster som biter sig själv i svansen, så att säga. Och tar jag bort nu sista posten här, ja, då kommer det att funka. Prev, det är ju den där. Jag sätter den och pekar på, ja, då blir det den första posten. Ni kan ju titta precis på hur det ser ut. Jag tar en grön pen här. Låt oss säga, vad sa jag, den sista här, X. Nu är det här som X. Jag ska ta bort sista posten. Och X, prev, next. Ja, X, prev, next. Det är den där. Den sätter jag till X, next. Och vad är X, next? Jo, men det är ju pekaren tillbaka till den första posten i listan. Så den här vidare pekaren, nu pekar jag tillbaka på den där. Och nästa rad, X, next. Prev, det vill säga följ den där. Och sen präv, så ändrar vi den. Vi måste ju ändra den, för den ska ju peka på sista posten. Ja, jag ändrar den. Så att den pekar på samma som x-präv, så den där. Så att då kommer den att peka dit istället. Och jag kan ha länkat bort den där sista posten. Det vill säga, nu är det bara två stycken i min cirkel här. Men det är fortfarande en cirkulär lista. Funkar alltså jättebra. Blir mycket enklare kod. Man slipper en massa specialfall här. Ja. Nästan i alla fall. Ja. Om du har en nog bara. Så. Precis, det är det som är specialfallet som blir lite dumt här. Om listan ser ut så här. Och jag har en first pekare, kan vi säga. Till min enda nod. Och det är fortfarande en cirkulär lista, även om det bara är ett element. Och så ska jag ta bort den. Ja, nu ska vi se hur det blir. Jag måste tänka efter lite. Det är den här som jag ska ta bort, som heter X. X, präv, next. Det kommer att bli samma pekare, så det ser likadant ut. Och även nästa då här, X, next, präv, sätts till X, next. Ja, pekarna kommer att se likadant ut. Så jag har inte ändrat något där. Men vad är problemet? Jo, det är ju att nu när listan ska vara tom,
då är det ju inte här jag ska ändra i pekarna, utan det är den där som jag ska ändra egentligen. Så det blir ett specialfall. Och även när man ska lägga in saker i listan och listan är tom från början. Ja, då är det inte bara att man ska ändra pekare här bland länkarna, utan jag ska ändra min first pekare. Så även där blir det problem när listan är tom. Så vad gör vi då? Jo, det är där som det där med sentinell kommer. Vi ser till att listan aldrig är tom. Det ska alltid finnas en post i listan. Och sentinell då, det betyder vaktpost på latin. Har jag fått lära mig. Så tanken är att den där listposten står alltid där och vaktar. Även om jag inte har lagt in några länkar i listan, så finns den alltid där. Så jag har ett listhuvud med sin, ja, nu kallar jag den inte first pekare, för nu kommer den att peka på den här sentinellen. Jag kan kalla den first, men nu är ju det egentligen inte den första, utan sentinellen är en särskild post som inte räknas till den riktiga listan. Och som är hoplänkad med sig själv på samma sätt som vi gjorde förut, för det ska fortfarande vara en cirkulär lista. Cirkulär, dubbelnyttan, länkad lista med sentinell. Det man får komma ihåg förstås är att den där ingår inte i listan på riktigt, utan det här är en tom lista. Så ska jag till exempel räkna hur många element som finns i listan, så är det noll. Och när jag lägger in ett nytt element i listan, en ny länk, ja, då blir det den första och sista. Så det här är en tom lista. Och ska jag lägga in ett nytt element, ny får den heta. Och boken brukar alltid använda X för att ange saker som man, vare sig man ska ta bort dem eller lägga till dem. Vad jag behöver göra då är att, nu har jag inte skrivit koden här för att lägga till ett nytt element, men jag visar bara så kan vi skriva koden sen. Det jag behöver göra är att gå till sentinellen. Flytta den här pekaren så att den inte pekar tillbaka på sig själv, utan att den pekar dit. Jag måste sätta den pekaren, tillbaka pekaren i mitt nya element, så den pekar på sentinellposten. Och så bygger jag vidare då så att det blir en dubbellänkad lista här, cirkulär, så att next pekaren här, ja, då får jag förstås peka på sentinellposten. Och jag måste ändra den här tillbaka pekaren i sentinellposten så att den pekar på min nya post på det här viset. Då blir det ju en cirkulär lista igen. Så, låt oss, om vi tycker att vi har förstått det här nu, eller vi kan ju kolla hur det går att ta bort den där. Om jag följer min enkla kod här för att ta bort ett element mitt i listan. Ja, nu är det liksom mitt i listan, fast det är på riktigt då det enda elementet i listan. Förutom sentinellen, ja. X, prev, next. Prev next, det vill säga att jag sätter den här till att peka på x next.
Det vill säga att jag sätter tillbaka den. När jag tar bort det här elementet som jag just stoppar in, så sätter jag tillbaka den pekaren så att den pekar tillbaka på sentinellen själv. Och andra raden, x, next, prev. Ja, x, next och prev, det är ju den där. Då sätter jag den så att den pekar på x, prev. Nu måste jag tänka lite. X, next, prev, det är ju den där. Och prevet den ska bli x, next. Nej, x, prev. Ja. Det är ju tillbaka till sentinelposten igen, så att då återställer jag det som vi gjorde först när vi skapade den tomma listan som var tom förutom sentinelposten. Okej? Okay. Och vi kan börja skriva sendocode-funktioner nu. Ni kommer ihåg att vi gjorde de här push och pop och DQ och MQ. Låt oss använda samma typ av pseudokod. Först kan vi ju ta precis den där list-delete. Och då räcker det faktiskt med att skicka med den här x-pekaren. Ni ser att jag behöver aldrig gå in och ändra här i listan. Möjligen så kan man då ha med den då bara för att jag vill göra kontroller och sånt, men och förstås om jag har lagrat längden på listan, cachat den som man säger i listhuvudet där, så behöver jag ha det så att jag kan ändra den då när jag tar bort den posten. Men bara för att flytta runt pekaren här och ta bort posten så räcker det med det. Jag behöver bara göra de där två raderna, det vill säga x.prev. Next får ett nytt värde, nämligen samma som finns i x.next. Och sen x.next.prev får också ett nytt värde, nämligen x.prev. Okej. Okay. Vi behöver, och koden finns på Blackboard om vi tittar på den också, så att hinner inte riktigt med att skriva så är det ingen katastrof. Låt oss ha create-list också, för att det var ju lite jobb att göra här. Hur skapar jag en sån här lista? Ja, vi ska skapa plats för listhuvudet, vi ska skapa plats för sentinellen. Och list, nu kallar jag den list header node här. I, när vi gjorde lavett så hette list huvudposten bara list, va? Men nu kallar jag den list header node. Och sen den här då typen av datastruktur, själva länken här, den kan man kalla list node eller list link eller någonting. I boken kallar man den node. Och när jag då har skapat plats för L här, den här. Jag har en pekare med L som pekar på den. För att new allokerar plats någonstans i minnet. Reserverar plats för att lagra en sån här. Tillräckligt många bytes för att den ska få plats. Och i C heter det ju malloc, det kommer ni ihåg. Så måste jag skapa sentinellnoden. Listnode eller listlink. Vi kan kalla den listlink, för det tror jag den hette i Lavett. Även om det då var en enkel lista och inte en dubbelenkel lista. Så det här är en listlink. Så nu har jag den posten och den posten. Och jag har satt den här pekaren L.sentinel som pekar på den här sentinelnoden. Och så måste jag ju sätta prev och next här så att den länkar ihop sig med sig själv. Så l.sentinel.next ska ju peka på l.sentinel, det vill säga
pekar på samma nord. Och L.sentinel.preb ska också vara en pekare till samma sentinelpost. Så, och avbryt gärna om jag har frågor om ni tycker att något var konstigt. För det har hänt att jag har ritat helt fel på tavlan ibland. Okej, checklist, och låt oss ha då insert också. Så att vi kan stoppa in posten. Samma sak som vi gjorde här med den där. Och då ska vi då visa precis samma sak. Nu suddar jag ut den här gamla varianten här. Och så gör vi funktionen list insert, och var ska den stoppas in i listan? Jo, vi säger after. Det vill säga, jag ger pekare till en ord. Och en pekare till en annan ord. Som vi kallar y. Och boken igen då, den gillar sådana här namn som x och y och i och j. Vi får komma ihåg att det här är x, här är den nya. Och det här är den gamla postenlistan som heter y. Som vi ska stoppa in vårt nya x efter. Så. Och det var ju så att vi har en gammal ord före, en gammal ord efter. Och den där ska stoppas in då. Här ska den stoppas in efter i. Och då ska vi göra samma sak som vi gjorde förut. Att vi ska... Den här, next, pekar den nu. Ja, den måste ju peka på den här noden efter då, som som ska bli, ja, som ska ligga efter x. Så att då skriver jag då x.next. Ja, var får jag x.next ifrån? Var får jag en pekare till den där? Hur kan jag få fatt i adressen till den här platsen? Så att jag kan lägga den där i x.next. y.next? Ja. y.next pekar ju dit. Så att y.next är rätt värde. Så jag tar bara y.next och kopierar till x.next. Så att x.next pekar på samma ställe som y.next pekar på. Det är bra att tänka, när man gör variabeltilldelningar på det här viset, så kan man ju tänka det som kopieringar. Det är inte så att man tar värdet och flyttar det till den andra variabeln, utan man gör en kopia och lägger det. Så att nu så har vi adress, om det här är adress 7000, ja då står det 7000 där och nu står det 7000 där. Både där och där står det 7000. Jag ska sätta x.prev. Alltså pekaren i min nya post X som pekar bakåt på föregående länk. Och var ska den peka? Den här, x.prev. Var ska den peka? U.prev? Y.prev är ju den här. Det är enklare än så. Vi ska ju stoppa in x efter i vad tanken. Så vad ska x-prev peka på?
Y, precis, för att om vi stoppar in X efter Y i listan, då ska ju X-präv, det är ju Y. Så det är så enkelt som att man bara skriver att X-präv tilldelas Y. Och sen ska vi göra samma sak med våra next-pekare här, det vill säga jag måste ju sätta Y's next-pekare till att peka på X här. För att nu är det ju den som kommer efter Y. Så y.next, vad ska den vara? X, ja, precis. Då har vi fixat till y.next. Så. Och vad är det kvar att göra? Jo, det är ju den här posten som förut låg efter Y. Nu ska den ligga efter X. Så vi måste ändra den pekaren här till att peka på vår nya. Så att... Och låt mig nu göra fel här. Y.next. Präv. Ja, det här var ju den gamla Y's efterföljande post, Y.next. Och präv ska ju peka på min nya som jag stoppat in, som då blir X. Kan man tro att det är så här man ska göra då, men vad är det jag gjort för dumt nu? Vad har jag gjort fel här? Ja, jag sa att y.next, ja, den pekade ju förut på nästa, den där, det som var efter y. Nu har jag ändrat den som den pekar på. Så att nu är ju nästa posten där. Så att om jag nu gör så här, y.next präv är lika med x, ja, y.next präv är ju den där. Så att då har jag ställt till det så att jag har förstört listan. För jag använde ett värde. Jag ville ha det gamla värdet, men jag har förstört det. Så att enklaste sättet att lösa det här är bara att flytta upp den dit. Så att jag använder det här gamla värdet på y.next innan jag ändrar y.next så att den pekar på vår nya post här. Sen vill man kanske stoppa in före list insert before, så att man vill stoppa in den nya posten X före Y. Ja, det blir ju precis samma princip fast tvärtom. Man kan byta ut, jag måste kolla att det verkligen stämmer, att det inte ljuger. Jag har inte ens med en kod här. Jag ska inte lova att man bara byter så att alla next blir präv och alla präv blir next. Men ungefär så blir det. Och jag bryr mig inte om att rita det här på tavlan nu, för att det är, koden finns i boken om man vill titta på. Thank you.
Och låt mig säga så här, att när ni sitter och jobbar med såna här saker, det är helt omöjligt att hålla det i huvudet. Så man måste rita upp det. Om jag har saker så här, så ska jag har jag en pekare dit och så har jag en pekare hit. Och så ska jag flytta runt grejer. Ja, och försöka hålla i huvudet om y och x och y.bredd.x.next och hit och dit. Det går inte, utan man måste rita upp det. Och sen, ja, x.prev, det är ju den där. Jag sätter den och pekar på y. Ja, men då flyttar jag den. Och nu pekar den där som redan från början, men jag satte den och pekade dit. Så att det är väldigt besvärligt att försöka hålla sånt här i huvudet. Ta med papper och penna och rita. Det är mitt väldigt goda råd. Okej? Okay. Låt oss också kolla på fallet att vi sätter in saker i den tomma listan. För då tycker vi kanske att vi har ingen post att stoppa in den nya posten efter, för att det finns ju ingen. Ja, visserligen finns inte den där, men hur får man fatt i den? Ja, vi kanske vill göra en särskild funktion som heter insert i den tomma listan. Och för att göra den ännu lite mer generell, så gör vi insert first, kallar vi den. Det här är ju insert after, stoppa in efter någon. Ja, men om jag ska stoppa in först i listan, vad är det jag stoppar in efter? Ja, det är efter sentinellen, men hur får man fatt i sentinellen? Då kan det vara praktiskt att ha en insert first, som även kommer att funka att stoppa in i en tom lista. Som funkar så här. Om listan till att börja med är tom. Här har vi listan L. Och så har jag min sentinellpekare. Och nu blir det väldigt dumt, för nu ritar jag under där jag tänkte skriva sända på den här. Jag flyttar hit istället. Här har jag min sentinell. Eller min sentinellpekare. Och här är next-pekaren i den, och för det här är ju en tom lista. Så x.next. Ja, jag ska stoppa in en ny. Här har jag min nya post. Nya x kallar vi den då. Och l är ju den här. Det här list-huvudposten, och x är den här nya länken jag ska lägga dit. Och vad ska next och prev peka på? Ja, next ska ju vara den som var den gamla första posten i listan. Om jag stoppar in en ny post först i listan, så ska next i min här, eftersom den här ska bli den nya första, den ska peka på den gamla första posten. Och hur får jag fatt i den gamla första posten? Ja, hade det funnits en första post, då hade ju sentinellens next-pekare pekat på den. Så om jag tar l.sentinell.next, ja, då får jag antingen en pekare till denna gamla första post. Eller om inte det fanns någon gammal första post. Ja, då pekar ju L-next, L-sentinell-next, tillbaka på sentinellen. Så det funkar för bägge fallen. Både att listan är tom och bara har sentinellen. Eller att vi har element i listan. Vad ska x.prev vara nu innan vi tar rast? Vad är föregående post? När jag stoppar in en ny första post i listan. Första listan. Vad är föregående post i denna nya första post? Ja, Nils skulle man kunna säga.
Men nu är det en länge cirkulär lista, så vi har inga nullpekare längre. Ja. Ni får gå på rast så fort ni har svarat. Vad sa du? Ja, sentinellen. Det finns ingen nill, eller finns inga nullpekare alls, utan jag pekar alltid tillbaka på sentinellen. Så att X-Pred är L. Sentinell. Och så tar vi rast och sen fixar vi de här pekarna i sentinell. Okej. Okay. Välkomna tillbaka efter rasten. Vi ska fortsätta med våra pekare här och det snurrar redan i huvudet på mig med alla pekare hit och dit. Jag kan föreställa mig hur det är för er då. Det här är sånt som man får sätta sig ner med och göra steg för steg och rita, så ser man vad som händer. Vad var det vi skulle göra? Jo, vi skulle fixa till. Vi har fixat till den här nya postens predpekare och nextpekare. För både föregående och nästa post för den nya posten har ju blivit sentinellen. Men vi ska då fixa till sentinellen som förut pekade på sig själv, så att den pekar på den nya posten. Och här blir en lång rad, jag skriver upp den här. L. Sentinell. Next. Präv. Ska sättas och peka på vår nya post X. Och varför denna långa rad? För att tanken är ju att vi ska länka in den här tillsammans med sentinella. Men inte bara sätta L.sentinella. Problemet här är ju att den här ska sätta in först i en lista som kan innehålla element. Så om det fanns en post här som var den gamla första posten, så ska ju dess prevpekare peka på vår nya post som vi stoppar in, den nya första posten. Och för att komma till den så hade vi för behövt gå från L till Sentinel till nextpekaren. Då hade det ju varit den första posten här och sen sätta prev. Så L, Sentinel, Next, Prev. Den ska peka på den här. Nu så är listan tom, tänker oss. Och kommer det att funka ändå? Ja, L, Sentinel, Next. Ja, den pekar ju på sig själv. Och Prev. Ja, där är ju Prev. Så att föregående post före sentinellen, ja, det blir ju den sista nu i listan eftersom den är cirkulär. Den kommer att peka på vår nya post. Och så ska vi också lägga in nextpekaren här. Det är lite lättare. L.sentinel.next. Ja, vad ska L.sentinel.next bli? När vi lägger in en ny post först i listan. Den här. Ja, det är X. Vi har sopat att den här ska jag då peka på första posten i listan. Den som kommer efter sentinellen. Och är listan tom så är det sentinellen själv. Men nu då, i och med att jag har lagt in den nya här, så sätter jag den bara till X. Så. Många pekare blir här. Man kunde ha gjort det lite enklare för sig. Vi har ju redan en insert after. Och istället för att specialbehandla det här och stoppa in först, så kan man ju se det som att ja, insert first är samma sak som att stoppa in efter sentinellen. Så, som alternativ här,
till list insert first, som jag har gjort den, är att göra list insert first. Samma funktionshuvud här med L och X. Men istället för att börja flytta med X, next och grejer så anropar jag list insert after. Och om jag ska stoppa in mitt nya element X efter sentinellen, ja, då är det fortfarande X jag ska stoppa in. Men Y blir ju sentinellen, så jag skriver X, L. Sentinell. Och sen så är den enklare varianten av insert first här klar. Det där har varit lite kortare kod och det finns ingen anledning att arbeta i onödan och göra saker som vi redan har kod för. Okej. Då är vi nästan färdiga med vår dubbellänkade cirkulära lista med Sentinel. Vi ska bara ha en funktion till, nämligen att söka i listan. Jag ska söka efter var finns talet 17 till exempel. Ska jag rita en lista? Ja, det gör jag. Vi har vårt listhuvud här med pekaren till sentinellen. Och så har vi några stycken poster här som jag ritar i en ring nu så att det blir en cirkulär lista. Vi har våra next-pekare hela tiden här. Och tillbaka till den första. Och vi har våra prev-pekare till föregående post hela vägen här. Så, här har vi en lista. Och i varje post så har vi ett tal. 3, 25, 17, 8 till exempel. Och så ska vi då göra en funktion som heter list-search. Vi skickar med listan L. Och boken kallar ju allting för X, men jag väljer att kalla talet vi söker efter för wanted. Så blir koden kanske lite tydligare. Och i många fall så skickar man ju med pekare till en hel sån här post. Till exempel när man ska stoppa in och ta bort posten. Det skulle ju vara rätt onödigt när man söker efter en post, för då skulle vi redan ha en pekare till rätt post. Så att det här är nu bara samma typ av data som finns här. Och eftersom vi jobbar med heltal för att göra det lätt för oss i kursen, det skulle kunna vara textsträngar eller flyttal eller vad som helst. Men vanligt är det alltså ett heltal här. Och låt oss säga att vi söker efter 17. Vi skickar med 17. Till exempel 17. Ja. Vad ska vi då göra? Jo, vi måste gå igenom listan. Och vi måste göra någon typ av loop här som stegar sig fram genom listan. Och jag har gjort en miss här. Jag sa att jag skulle säga till och fråga om jag ritar fel här. Vad är det som är fel med den här listan? Det är ju den här nummer 3 här som jag ritat på 3 i. Men det är ju den som är sentinellposten. Så att nu har vi bara 3 element i listan. Ja, jag behöver ha en variabel, en pekarvariabel som pekar på ett av elementen. Och
oss för X som allting annat. Jag kallar det för this. Detta element, denna ord som vi tittar på just nu. Och ni som har programmerat C++ där har this en annan betydelse, men det är inte det jag använder sån här. Utan det är bara aktuell post som börjar på att titta på nu. Och vi ska börja med att sätta den och peka på den första i listan. Och det är ju inte sentinellen som är den första i listan, utan det är den som kommer efter sentinellen. Så att jag skriver this får värdet av l.sentinel, för att den här pekaren heter sentinel och den heter l. Och det är ju inte den posten själv, utan vi ska följa växtpekaren från den till den riktiga första posten i listan. Så att startvärdet för variabeln this är l.sentinel.next. Följ pekaren l dit den pekar, följ sentinel-pekaren dit den pekar och följ sen next-pekaren dit den pekar. Ja, följ egentligen inte next-pekaren dit den pekar. Vi ska inte in här och jobba. Vi ska bara ta det här värdet och kopiera lite this. Så att this innehåller adressen till den första posten i listan. Okej, nu behöver vi en while loop här. Och ni som har programmerat i C vet att man skriver while. Och sen i C ska det vara en massa parenteser och saker, men det skriver vi här. While this punkt key. Nej, fel. Wanted kallar jag. Jo, jag har inte sagt vad jag kallar den här. Den heter key, säger vi. Den här datafältet i varje post heter key. Så länge som den inte är lika med wanted, ja, då har vi ju inte kommit till en post där det finns talet 17. Men det räcker inte att bara skriva sådär. Utan vi behöver ett villkor till. Vi ska inte hålla på och köra i den här loopen tills vi hittar talet, utan vi ska hålla på att köra tills vi hittar talet eller tills vad för något? Ja, tills vi har kört varvet runt, för om inte 17 finns i listan. Den här koden skulle ju göra då att vi bara går runt i all evighet. Så att jag lägger till ett här and här. Så länge som this key inte är lika med wanted och this inte är lika med sentinellen, det vill säga this är skilt ifrån l.sentinel. Då har vi ju kommit till sentinellen, kommit tillbaka till början här. Hade det varit en lista som inte är cirkulär, så hade vi ju kollat på 0 och sett om vi kommit till slutet av listan istället. Och då har vi förresten fått byta ordning på de här, så att man börjar kolla att this inte är null. För annars blir det ju fel här, när man försöker följa pekaren this som var null till det element som den pekar på. Men det här funkar. Och vad är det jag ska göra i varje varv i loopen här? Inne i loopen här, så länge som this key är skild från wanted och this är skild från en sentinel, så vad ska jag göra för något? Ja, gå till nästa. Och jag ska använda this next här. Nu pekar jag på nästa. Så att allt jag skriver här är this tilldelas värdet av this.next. Jag följer den här next-pekaren och så får nästa ord. Och det är innehållet i while loopen. Det är allt man behöver göra där. Och när vi nu har kört igenom loopen vet vi. Det första som kommer att hända, vi kan ju visa här vad som händer. Ja, this är inte, this key här är ju från början inte 17 utan 25. Och this är inte sentinellen, så att vi behöver flytta fram den pekaren dit. Och tillbaka till början av loopen, för att while-loopen går ju runt så här, tillbaka till början och kolla villkoret igen. Och whisky, ja men nu är ju whisky lika med wanted. Det var 17 vi sökte efter och det står 17. Ja, då hoppar vi ur while loopen. Det vill säga, när vi har kört igenom, när vi har kört while loopen så många varv som behövdes och kommer till vad det är som står efter. Ja, då är vi klara. Då har vi antingen hittat talet vi sökte efter eller så är vi tillbaka vid sentinellen.
Och om man nu vill ha ett bra returvärde från ListSearch, så jag får ju en pekare tillbaka till en nod. Och det är ju jättebra om det var den här noden jag får en pekare till. Men pekare till Sentinellen vill jag kanske inte ha, för att den finns ju egentligen inte på riktigt. Så låt mig göra en if här på slutet. If this.key. Eller vi kan göra det ännu enklare för oss. Istället för this key så kollar vi om this är lika med Sentinellen. If this, och sen lika med för att göra en jämförelse, är lika med Sentinel. I så fall returnerar jag inte en pekare, utan jag returnerar, ja, om jag har någon speciell nil eller nullpekare i det här pseudokodspråket. Hade det varit C hade jag skrivit return null. Nu eftersom det är pseudokod som jag försöker göra som i boken, så har jag skrivit return nil. Det vill säga, jag hade kommit tillbaka till Sentinellen. Det var inte den sökta, det sökta talet fanns inte i listan. Så jag returnerar nil. Else, ja, den andra möjligheten nu när jag har kört klart while-loop, det är att jag hittade posten. Och då returnerar jag bara den här pekaren till posten som jag var på. Och nu vet inte jag om ni som sitter långt bak kan se här, men det står ju då if this är lika med else sentinel, i så fall return nil. I annat fall return this. Vi söker i listan, vi kan skapa listan, vi kan stoppa in saker, vi kan ta bort saker. Man kan faktiskt förenkla den här ListSearch lite grann. Om jag söker efter talet 17 här, eller vad det nu är jag söker efter. Så om jag tar och stoppar in det talet i Sentinellen. Det vill säga, jag skriver l.sentinel.key är lika med wanted. Jag tar det sökta talet och lägger in det i Sentinel. Om jag gör det, ja, då kan jag stryka hela den här biten här. För letar man igenom listan och talet inte fanns i listan, ja, i och med att jag var inne i Sentinellen så kommer jag att stanna vid Sentinellen, för där finns ju talet. Och det är ännu ett skäl till att Sentinellen kallas ju Sentinell eller vaktpost. Den står där och vaktar, så att när jag har kört varvet runt så säger den stopp. Man kan även säga att man placerar en elefant i Kairo, men det får ni googla efter själva vad det innebär. Så, några frågor om dessa dubbellänkade listor. Det, inte är det här är ju vad ni ska göra nu på lab 2. Den länkade listan som ni ska skapa där ska vara en sån här dubbellänkad lista med Sentinel. Ni har sett pseudokoden, den finns i boken också, och ni får översätta det till C. Ni ska inte ta, de av er som gjorde en enkellänkad lista i grundkursen i programmering, ni ska inte ta den listan och återanvända den, utan det här är en ny variant på listan. Okej. Nästa sak nu är sorteringsalgoritmer. Jag suddar på tavlan här. Och sen ska vi börja prata på hur man låter datorn sortera tal eller andra saker i ordning.
Det finns ett antal olika algoritmer nu för sortering som vi ska titta på i kursen. Och den första heter insertion sort, eller insättningssortering. Och vad är det då? Ja, säg att vi har de här talen. De här fyra talen. 2, 6, 4 och 3. Ja, vi börjar från vänster. Och tvåan, ja, vi vet inte om den är på rätt ställe, för än så länge tittar vi bara på den. Vi tittar på nästa. AD6, ja, den verkar komma i rätt ordning än så länge. Sen kommer 4. Ja, den ska ju stoppas in emellan dem, så gör vi helt enkelt. Vi stoppar in den emellan 2 och 6. Så att nu står det 2, 6, 4. Eller fel, jag menar 2, 4, 6. Så. Då är den biten sorterad. Och sen kommer den 3. Då ska vi stoppa in den på rätt plats. Mellan 2 och 3. Och sen är vi klara. Och det här är ju ungefär vad man gör om man sorterar kort. Här har vi lite spelkort här. Och så ska jag sortera dem i rätt ordning. Jag ska se 3. Jag ska lägga dem i den ordning som jag har tänkt på. 3, 7, ja. Fem, fyra, åtta, sex. Och så tar jag upp det första. Ja. Ja, det första, än så länge är det ju rätt ordning på det här enda kortet jag har. För att om det bara är ett kort så kan det inte komma i fel ordning med sig självt. Jag tar nästa kort. 7. Ja, 3 och 7 kommer i rätt ordning. Sen kommer 5. Och ja, vad gör jag med det då? Jag ska ju mellan 3 och 7, så jag stoppar in det. Ni kommer ihåg, insertion sort, instoppningssortering. Sen kommer 4. Ja, jag stoppar in det på rätt ställe, mellan 3 och 5. Sen kommer 8. Ja, den ska vara sist. Och sen kommer 6an. Och den ska ju stoppas in mellan 5an och 7an, så att det gör jag. Det är grunden för insertion sort. Men det blir lite krångligare, för tanken är nu att vi ska sortera en array med tal. Och om jag nu lägger dem i samma ordning som de var, eller det kan jag säga så här. Jag kan rita upp det. Samma tal. Det var 3. Det var 7. Det var 5. Det var 4. Det var 8. Och det var 6. 3, 7, 5, 4, 8, 6. 3, 7, 5, 4, 8, 6. Ta bort den. Antalet tal, vi brukar kalla det för n då. N som är typisk matematisk beteckning på ett antal. Jag försöker göra samma sak nu som jag gjorde med spelkorten. Och det är en array. Ni kommer ihåg hur det var med arrayer, att man kan inte stoppa in saker mitt i. Utan att först flytta allting som är efter. Så låt mig börja med att kalla antalet tal som jag har, eller antalet kort som jag har på hand, som jag håller i och har sorterat i rätt ordning, rätt inbördes ordning i alla fall. Den kallar jag för sorter. Jag har 1, jag håller i 3an. Jag håller i den. Sen i ordningen här så kom 7. Ja, de är ju rätt ordning, 3an och 7an, så att det är inga problem att säga att nu är sorted lika med 2. Nu har jag 2 sorterade kort här. I rätt inbördes ordning. Vi ser ju sen att sen kommer det andra som kan stoppas in i mitten här. Men 3an och 7an är i rätt ordning med varandra i alla fall. Och sen kommer 5an här. Och hur ska man stoppa in den på rätt plats?
Ja, att stoppa in någonting mitt i en rej och på något magiskt sätt så ska avataren efteråt flytta sig. Det gick ju inte. Men att byta plats på två tal, det är ganska lätt. Här har jag en parkeringsruta och en annan ruta. Och så står det en bil sett uppifrån på den rutan. Och en bil på den. Och så ska jag byta plats på dem. Jag kallar den rutan X och den rutan Y. Hur gör jag för att byta plats på dem? Jag har ju en färdig funktion som heter swap till exempel. Så kan jag ropa den, swap X, Y. Men om jag ska göra det så att säga för hand med hjälp av bara tilldelningar och variabler. Hur byter jag plats på X och Y? Ni kommer ut till parkeringen. Ni ska byta plats på de här två bilarna. Hur gör ni? En tredje plats? Ja, jag behöver en tredje plats. Jag kan liksom inte lyfta upp en bil i luften och så. Utan jag tar den ena bilen, kör den hit. Och så blir det tomt där. Sen tar jag den här bilen, ställer den på den numera tomma platsen. Och sen då går jag till den här extra parkeringsrutan och kör tillbaka den bilen dit. Det vill säga, jag behöver en tredje variabel. Vi kan kalla den temporär bara. Och om jag ska skriva samma sak som jag gjorde där så. Temp tilldelas y. X. Nej, fel. Y tilldelas x. Och till slut då x tilldelas temp. Ta den ena bilen, ställ på den extra rutan. Kör dit. Den andra bilen, där den här som jag just flyttade stod. Och sen till slut ta bilen från extra rutan här och kör den till den nu lediga plats. Så att byta plats på två tal är ganska lätt. Så jag kan byta plats på 7 och 5. De kan jag byta plats på. Och låt mig då rita det hela. Jag ritar upp det här på nytt så att vi kan på ett tydligt sätt se vad vi gör. Nu kommer det vara 3, 5, 7, 4, 8, 6. Det är fortfarande en lika med 6 som allihopa. Och numera så är sorted, alltså hur många tal håller jag i rätt ordning inbördes? Ja, det är ju 3 stycken. Tre, fem, sju. Sen blir det svårare. Om jag ställer korten här nere. Tre, fem och sju. Det var den sorterade delen. Och sen kom 4, 8, 6. Ja, vi har ju samma problem som förut. Jag vill ta min 4 och stoppa in den där. Och det var ju det som inte gick. 4, det går liksom inte att få dit och byta plats och hålla på. Utan hur ska jag göra? Ja, jag kan förstås göra så. Att jag tar min 4 här, ställer den någonstans på en extra parkeringsficka då. Och sen flyttar ett i taget på det här viset. Så att det blir en ledig plats här. Eller så gör jag det steg för steg. Om jag kan byta plats på två tal, ja, då kan jag börja med att byta plats på 4 och 7. Flupp. Och nu står det då 4 där och 7 där. Och sen har vi ett snäpp till. Ja, då byter jag plats på 4 och 5. Så nu står det 4 här och nu står det 5 där. Och då är jag klar med sorted lika med 4. Jag har 4 tal som kommer i rätt inbördesordning i början. Vi kan göra de sista också. 8 är nästa. Och vi ser ju att ja, men den är redan på rätt plats.
Då behöver vi inte göra något. Så nu är sortet lika med 5. Va? Och kvar har jag då 6:an. Och då får jag göra samma sak igen. Och om jag nu gör det här med byt plats på dem som jag gjorde förut. Jag gör en loop. Jag helt enkelt flyttar talet bortåt mot början av arrayen. Och hela tiden kollar. Behöver jag flytta den ett snäpp till? Då kan jag kombinera det här byt plats på 2 kort med att kolla hur långt jag behöver flytta den. Så jag byter plats på, jag kollar här, 6 är mindre än 8, då måste jag byta plats. Så då byter jag plats på dem. Och jag kan ju skriva lite här uppe också. 8 och 6. Jag kollar 6 mindre än 7, arenan, så jag måste byta plats på de 2 också. Så jag gör det. 6 och 7 byter plats. Och jag kan skriva det här, och, här uppe också. 6 och 7. Och sen kollar jag om 6 är mindre än 5. Men det var det ju inte. Så då är jag klar med att flytta 6:an. Det vill säga, jag tar ett tal i taget, eller ett kort i taget, och flyttar det så långt neråt i rejen som det behöver gå genom att byta plats med ett kort i taget, 2 och 2. Okej? Det är insertion sort. Vi ska titta på hur algoritmen ser ut nu som servokod. Vi kommer ihåg att vi har en variabel som heter sorted som anger hur många platser vi har färdigsorterade. Det är ändå färdigsorterade fel ord för att det är inte färdigt, men de är i korrekt ordning med varandra. Det kanske måste stoppas in nya kort mitt i. Pseudokod. Och vad är det vi ska sortera? Jo, vi har en array som heter A. Och frågan är, ska jag visa den med spelkorten eller genom att rita? Ja, jag tror jag gör det med att rita. Så får vi rita om lite då. Nu ska vi göra samma sak, men vi ska göra det genom att följa den där koden. Vi hade fortfarande en lika med 6. Och det första jag gör är att jag ska ha en loop här. Jag ska, om jag sätter sorted lika med 1 först, när är jag klar? Ja, det är ju när alla är sorterade. När sorted är lika med 1, längden på array. Och i varje varv nu i den här loopen som jag ska göra så ska jag då ta nästa kort. Så att om sort är det 1 från början, ja, då tar jag ju nästa kort här. Next kan vi kalla det. Eller i min kod har jag kallat den för migrant, alltså migrant. För att den flyttar ju, den migrerar från platsen där den var till sin rätta plats. Så den kallar vi för migrant. Och i och med att jag i varje varv i loopen flyttar nästa kort efter de sorterade. Ja, om jag då går till sorted lika med 1 och i sista varvet i loopen så är sorted lika med 1. Ja, då skulle jag flytta det här kortet som kommer efteråt, men det kommer ju inget. Så att jag ska göra en loop från sorted lika med 1. För då ska vi börja sortera nummer 2 här. Till n minus 1. För då kommer ju det sista kortet där. Annorlunda uttryckt. Jag skulle kunna ha migranten här och börja på 2. Och gå till
en. Men nu väljer jag att använda sort istället som anger hur många jag sorterar. Och då går jag från 1 till en minus 1. Och i sista varvet så kommer jag då ta den sista här och sortera. Så nu tänker vi oss att det finns en for loop som ser ut ungefär som den gör i många språk. For sorted är lika med 1. För att det första kortet är ju alltid sorterat. Till n minus 1. Och i vårt fall här så är det lika med 5 då eftersom n är lika med 6. Och i variabeln migrant så lägger jag dit a index sorted plus 1. Så att om jag har mina 3, 7, 5, 4, 8, 6. Så på samma sätt som vi gjorde förut. Vi börjar med att sätta sorted lika med 1. Och migranten är då 7 i det här fallet. Ja, den ska vara kvar. Jag tar undan korten och så skriver vi på tavlan. De här var mest för att visa då att med kort så kan man stoppa in mitt i, men när det är en array så behöver man flytta, byta plats på saker istället. Hade det varit en länkad lista så kunde man ha stoppat in mitt i. Så nu så har vi variabeln migrant som innehåller, ja, vilket tal blir det först? 7. För det är ju 7:an jag ska migrera till rätt plats. Och så ska vi då gå igenom de sorter. Nu är det bara en. Så att jag har någonting som heter this sorted. Som jag sätter till 1 till att börja med. Det vill säga att jag ska jämföra min migrant med this sorted. Så jag sätter this sorted lika med sorted. Alltså den av de sorterade platserna i rejen som jag just nu ska titta på. Och sen kommer en while loop här. För om jag har en sorterad del. Låt oss säga den. Och en osorterad del. Och så tar jag min migrant här och så flyttar jag den ett steg i taget. Tills jag kommer till antingen slutet på hela rejen. Den kom först. Ja, men då ska den inte flyttas före hela rejen. Eller att den kommer till ett tal som är mindre. För då har den kommit till rätt platt. Då ska den inte fortsätta flytta sig. Så vi får en sån här while loop igen med 2 stycken villkor. This sorter måste vara större än 0. För annars så är jag på väg ut före början av grejen. Och så var det där med att den platsen, det elementet på den platsen får inte vara mindre. För då har vi kommit till rätt plats redan. Så jag skriver A, klammer, this, sorted, är större än migranten. Det vill säga, om det här talet som ligger här, detta sorterade tal, är större än migranten, då ska ju migranten fortsätta förbi den. Och så ska vi då byta plats och då gör jag så här att jag har ju migranten som en extra parkeringsplats, jag har ju en extra variabel här. Så jag skriver, vi ska se hur det funkar sen, men jag skriver koden först. A, klammer this sorted plus 1, slutklammer. Får värdet av A, klammer this sorted, slutklammer.
Och sen this sorted är lika med this sorted minus ett. För vi är i loopen här, så att om this, det här är aktuell plats av de sorterade som jag tittar på, så ska jag ju flytta aktuell plats ett steg mot början här, så att migranten kan migrera vidare. Det här är innehållet i while-loopen, och ungefär som vi kommer ihåg den länkade listan där, att när vi är klara med while-loopen så har vi antingen hittat rätt plats eller kommit till, i det fallet var det ju sentinellen, i det här fallet början på. Och vi ska som avslutning lägga dit migranten. Så jag skriver A, this, sorted plus 1. Och ett enkelt sätt att förstå att det måste vara plus 1 där, det är ju att vi kan ha fått this sorted lika med 0. Och ni kommer ihåg att i den här kursen så jobbar vi med att rejen börjar på 1. Så vi kan ju inte göra någonting med plats 0, för den finns inte. Den kan bli 0 när det kommit, när det inte längre är större än 0. Och då måste vara plus 1. Och där är jag dit migranten. Och boken pratar om i och j och grejer som... Men jag tycker det är lättare att förstå om man kallar saker för sorting och migrant istället. Och this sorting. Ja, då ska vi på... De 2 minuter som är kvar att göra det här också. Vi har kommit hit i koden nu. Så vi kollar, är this sorted större än 0? Ja, det är det. Det är ju 1. För vi satte den till samma som antalet sorterat. Är A, klammer this sorted, det är ju 3, större än migranten? Nej, det är det ju inte. Så vi hoppar ur while-loopen. Vi har kommit hit. 3 är mindre än migranten, så migranten ska inte migrera vidare. Så vi hoppar ur loopen och kommer hit. Och jag skriver A klammer this sorted plus 1. Det är A klammer 2. Det är 7an där. Och det är samma sak som migranten, så jag lägger tillbaka migranten där den redan var. Och så är vi inte klara med hela programmet här, utan det här var ju ett varv i for-loopen. Vi har en while-loop inuti en for-loop. Så att nu går vi tillbaka till början, och nu är sorted lika med 2. Vi har inte ändrat på innehållet, men sorted är lika med 2 nu. Och migranten är ju 5 här. Så jag... Som första rad här så kopierar jag migranten till variabeln som heter migrant. Och så ska vi då tugga oss igenom rejen här för att se och hitta rätt plats. Så this sorted blir ju först 2. Eller? Det är den aktuella sorterade platsen jag ska kolla på. Och så kommer jag in i while-loopen här. Är this sorted större än 0? Ja, det är det ju. Är A, det är sorted, det vill säga A2. Är det större än migranten? Ja, men det är det. 7an är större än 5. Så den är på fel plats. Så då gör vi det här. A, det är sorted plus 1. Där, den platsen. Får värdet av A this sorted. Så jag skriver över 5an med 7an. Det gör ingenting att jag parkerar den här ovanpå den bilen som redan står där, för 5an har jag lagt undan här i variabeln migrant. Och sen this sorted minus 1, så att jag flyttar ner this sorted till 1. Så att nu ska vi jämföra med 3an där. Tillbaka till början på while-loopen. Är this sorted större än 0? Ja, det är fortfarande större än 0. Jag har inte ramlat ut ur det här. Är A klammer this sorted, det vill säga A klammer 1, är det större än migranten?
Nej. Så jag har kommit till rätt plats. Så jag hoppar ur wild open och gör att A blir sorted plus 1. Det vill säga A klammer 2 får migranten som värd. Jag lägger dit 5. Och därmed så är vi klara med andra varvet i for-loopen. Och innan jag vill sluta nu så ska jag bara skriva dit sorted lika med 3. Vi har sorterat 3 element i början. 3, 5 och 7 är ju rätt ordning. Nästa steg kommer att bli att ta 4. Som då ska migrera dit och sen dit. Men det hinner vi inte med idag. Utan nu har ni sett hur resursen såg för. Okej, slut för idag. Thank you.